Jag är strax utanför Huskvarna i en fantastisk ädel lövskog i en nordvänd brant, en basisk brant. Och detta är den enda kända lokalen för luden bandmossa i Sverige. En utpostlokal med andra närmsta lokaler någonstans i Norge. Det är en exklusiv och kräsen art som vill ha det basiskt. Och den gillar hög luftfuktighet och är ganska oceanisk i sin utbredning i Europa. Men den verkar inte vara särskilt känslig för vägljud i alla fall. Det låter fruktansvärt från vägen här. Det får vi stå ut med idag. Men den växer på de här klipporna, de mindre klipporna här i branten. Både direkt på sten och på andra mossor eller i en blandning med andra mossor. Jag försöker ta mig upp här. Ingen lätt terräng att röra sig i. Och det tog mig en stund att hitta den här, men när man väl har hittat den så är den väldigt säregen och lätt att känna igen. Och det är dels på grund av de väldigt breda banden. Så om man har lite förståelse för hur den vanliga bandmossan ser ut så fattar man att det här är något lite maffigare, bredare. Och här är den i fuktigt tillstånd och här i torrt tillstånd. Så det är dels det här med storlek. Men det som är mest karaktäristiskt och som namnet tyder, det är att den är luden, alltså väldigt finhårig. Och det är både på ovansidan och undersidan bålen, och det ska vi kika på alldeles strax ordentligt. Men hos de andra arterna i alla fall så har vi hår i olika konstellationer bara på undersidan bålen. Och den bildar såna här fina, frodiga bestånd, kuddar. Mycket baronmossa här, grov baronmossa. Här växer den bredvid sin vanliga kusin. Den vanliga bandmossan som finns här. Och som ni redan vet så varierar storleken på bålflikarna hos den vanliga bandmossan rätt mycket. Men i snitt så är de här hos luden bandmossa ändå mycket bredare. Så man ser redan på håll att det är något lite grövre, maffigare. Och sen luddet då. Här ser vi håren väldigt tydligt på ovansidan bålen. Och en riktigt maffig midribba har den också. Titta vilken maffig midribba. Och även som fuktig så är den rätt så ogenomskinlig jämfört med till exempel stor bandmossa. Som var nästan som glas i fuktigt tillstånd.
Och så har vi den torr här. Med sina lurviga skott. Alltså det här går inte att stå fel på. Här är den igen. På sten. I en blandning med andra mossor. Och det är snustort här. Men jag har sprayat den här kudden med vatten. Och ni ser att den ser nästan illgulgrön ut. Och det är så den ser ut när den är fuktig. Medan den där kudden då, den är torr och den är mycket mer, ja, nästan blåaktig skulle jag säga. Men grågrön i alla fall. Och det är något som är ganska iögonfallande redan på håll. Jag tycker den är väldigt snygg även som torr. Och det är inte så många mossor jag skulle vara beredd att säga det om faktiskt. Och här har den grovfjädermossa till sällskap. Även lite plattfjädermossa. Trubb fjädermossa. Grov baronmossa, det var lite pisk baronmossa någonstans också. Och här grov fjädermossa med kapslar, det var lite kul. Men titta vad otroligt frodig och fin den är helt underbar. Och den är skildkönad och inte påträffad med kapslar i Sverige. Så om ni skulle lyckas att hitta det så skulle det vara fantastiskt. Och sen är det inte alls omöjligt att det finns fler lokaler i Sverige.